Og her sitter Nilsson og skal drille en fin øring, faktisk. Tredje avsnittet nå. Det skal bli interessant. Det er jo ikke trøtt for fem øre. Nei, ikke i nærheten av å være trøtt. Det er jo den her som har vært her. Og... Ja. Nu känns det när han är sån. Är det spögung riktigt? Ja, det är gött. Ja. Det var fint. Han såg lite smal ut, va? Ja. Ja, men han är inte så stor. Lite slips, eller? En slips. Ja, ja. Men det duger. Ja, ja, absolut. Det är fighten, vet du. Ja. You gotta fight for your right ja. To party. Han var jävligt pigg, alltså. Jag känner ju att han... Han har ju inte gjort några rusningar att ta det på, tyvärr. Nej. Har det varit bättre då? Först är om han gör en sån här och hoppar. Då har han nog kört. Flyga ser ut och sätter fint muni på honom. Tyvärr syns det inte på filmen. Mm. Men ändå inte var så... Kommer han ut då? Ja, ja. Ja, vad snygg. Grattis. Grattis. Tack. Oj. Du är så vacker. Vilken... Ja, det kan ju ta dag. Fin dag, va? Ja. För att släppa igen. Ja, det ska jag göra. Vad fina var det. Grattis Nilsson. Tackar. Tackar, tackar. Ja, det var snyggt. Håll upp den då. Ja. Fint. Ja, skick in.